Hej, nu är det dags för en session i EU-parlamentet igen. Vi ska åka till Strasbourg och diskutera och fatta beslut om saker. En stor debatt den här gången kommer att handla om EUs framtid. Det finns ju många frågor som har aktualiserats på senare tid. Brexit-omröstningen i Storbritannien, presidentval i Frankrike som vi inte vet hur de slutar. En mängd saker som gör att EU-bygget diskuteras på ett annat sätt nu än vad det gjort de senaste kanske 10 åren. Vi ska fortsätta att diskutera det i EU-parlamentet. Det kommer att finnas sådana som vill att EU ska bli en mindre union och tätare union, alltså en eurounion. Det finns de som vill att EU ska göra fler saker, det finns de som vill att EU ska göra färre saker. Och det där kan bli en spännande och för Sverige viktig debatt eftersom vi har valt att inte vara en del av eurosamarbetet men samtidigt har en del viktiga gemensamma saker i EU-sammanhanget. Det är det ena. Det andra är att vi ska fatta beslut om konfliktmineraler. Det handlar helt enkelt om att vi inte vill att de privata arméer som får fram i delar av Afrika framför allt och finansierar krig och massvåldtäkter på kvinnor genom att helt enkelt behärska mineralgruvor som sen förser oss med mineraler som vi måste ha i våra datorer och på en massa andra ställen. Vi har kämpat nu länge för att vi, precis som i USA, ska ha en märkning av om en dator innehåller mineraler som kommer från konfliktområden eller om en mobiltelefon gör det eller om andra delar av det vi rör oss med i vardagen innehåller konfliktmineraler. Och det här kommer vi att rösta om. Jag hoppas att det ska gå vägen. Från svensk sida har vi från Margot Wallström och hela vägen till vår parlamentsgrupp här i EU-parlamentet slagits hårt för att äntligen få till en sån här lagstiftning. Flera av de borgerliga partierna, svenska ledamöter i EU-parlamentet, har varit emot konfliktmineralerna. Vi socialdemokrater och har stått relativt ensamma. Nu verkar det som vi kan få en bredare majoritet och jag hoppas att det ska räcka. För det som sker i USA samtidigt är att Trump tänker sig till så att konfliktminerallagen saboteras på amerikansk nivå. Då är det viktigt att vi håller i och kommer längre. Det kommer att naturligtvis att vara debatter som man inte kan förutsäga. Jag tror att just konfliktmineralerna och EUs framtid är det som kommer att dominera.